Välkomna då till denna såsprovning av såser från Skånsk Chili som de har varit så ofantligt vänliga att skicka till mig. Så idag så har vi de tre sista kvar. Det är de tre mildare såserna. De två hetaste testade vi på för några dagar sedan. Så vad vi har här är då första såsen som vi ska ge oss an. Jag tror det uttalas aji, eller om det är aji, jag vet inte, jag kan inte min spanska så väl. Men en aji lemon drop, hot sauce. Jag har aldrig ätit en sån här chili innan, så det blir första försöket för min del. Det som gör mig väldigt intresserad av just den här såsen är att den innehåller utöver då 50% av aji chili en hel del annat, nämligen tropisk juice. Vi tittade ju tidigare på de här habanerosåserna som skånsk chili producerar som innehåller äppeljuice. I det här fallet tropisk juice, vilket som i sin tur då innebär äppel, ananas, apelsinjuice, passionsfruktsjuice. Utöver det så hittar vi grapefrukt här i. Citronjuice, salt, kryddor, guarchamjöl. Och som vanligt, de flesta ingredienserna är då EU-ekologiska. Jag är väldigt förtjust i tropiska smaker, så det här kommer bli riktigt trevligt helt enkelt att testa på. När det gäller hetta så pratade jag i förra video. Förlåt. Att det finns ett litet rangordningssystem för att veta hur starka de här är. Varav fem är det högsta. Den här har då 3 av 5 i hetta. Oj. Väldigt komplex doft. Vi ska se hur den här smakar. Det är inte alls den doften jag hade tänkt mig att en sån här tropisk juicebaserad sås skulle ha. Väldigt syrlig. Ta lite till faktiskt. Alltså det är mycket chili i den här, men det är för min del i alla fall citronjuicen som lyser igenom. Väldigt smakfull. Det känns lite som tropisk juice, men en väldigt söt paprikasmak, vilket jag misstänker då kommer från chilin som ändå utgör 50% av innehållet i den här flaskan. Väldigt unik smak rakt igenom. Rent spontant tänker jag att den här skulle funka ganska väl tillsammans med kyckling. Hettan. För min del supermild. Jag känner ändå lite som ligger på tungan. Unik sås. Helt klart.
Den är inte äcklig, absolut inte. Men det är inte heller den godaste såsen jag har testat. Så vi ställer den åt sidan och så tar vi ett köp på den här. Det här är då en, ska vi se, Nordic Wild Hot Sauce. Det som gör mig väldigt nyfiken är att den här har då alltså 4 av 5 chilis när det gäller hettan. Men huvudingrediensen är inte chilis, utan paprika. Följt av vinäger, habanero, blåbär, lingon, salt, vitlök och guarkärnmjöl. Det här ska bli riktigt spännande, för jag är i regel inte så förtjust i just blåbär. Ibland tycker jag det funkar riktigt bra. Men oftast är jag lite skeptisk till just blåbär. Så vi tar en sked med det här. Lite mer rinnig än vad föregående sås var. Okej, jättegod när det gäller hur de olika ingredienserna komplementerar varandra. Jag tänker, en sås som inte har chili som huvudingrediens borde inte vara så het, men det är faktiskt den här. Smakmässigt, det är blåbären som utgör den huvudsakliga smaken. Och sen får du hettan från habaneron. Paprikan känner jag inte av så mycket. Jag vet att skånsk chili har paprika i deras original hot sauce. Men jag plockar inte upp så mycket av den här paprikasmaken. Utan det är främst blåbär tillsammans med habanero som kommer fram. Och sen gömde sig en liten vitlökig smak i bakgrunden som står där och lurar. Och den här funkar riktigt väl faktiskt. Det är nog en av de få gångerna som jag är väldigt förtjust i blåbär i sås. Och hettan är bra mycket hetare än vad vi hittar i den här. Det är ingenting som är superstarkt. Men den gör sig påmind, så att säga. Riktigt god. Jag kan tänka mig den här tillsammans med glass. Ja, vaniljglass. Och hälla på lite av det här. Men främst tänker jag vilt kött. Lite älgkött och sen lägga på den här. Blåbäret, lingonen tillsammans med den hettan. Alltså det funkar väldigt bra tillsammans. Jag får nog att den är så stark med tanke på att habanero är ju då inte riktigt på toppen av listan och det i sin tur är inte så stark chili. Jättegod. Slutligen, den här såsen. Skånsk chili, mango habanero hot sauce. Det här är inte första gången som jag testar den här såsen. Jag tror jag har konsumerat åtminstone 2 stycken flaskor det här året. Det är en av dem i alla fall som jag vet att jag faktiskt kan få tillgång till i affären som ligger inte allt för långt härifrån. Det här är en dröm. Vad gömmer sig i flaskan?
Habanero 25%. Vatten. Mango. Och jag bara säger det just nu. Mango, habanero är den bästa kombinationen någonsin. Jag älskar mango och habanero såsen. Efter mango hittar vi då inlagd persika. Jag vet så himla väl hur galet bra det här fungerar tillsammans. Jag tror inte jag har haft en sås innan med persika, än mindre då inlagd persika. Men det tillsammans med mangon och habaneron. Alltså det är sagolikt. Därefter så hittar vi då lök, vi har limejuice, socker, senap, salt och askorbinsyra. Och ska bara dubbelkolla här. Ja, utöver då vattnet, saltet och askorbinsyran så är allting då EU-ekologiskt. Och det här är en treat för mig. Det här är så gott. Den här såsen rekommenderar jag med hela mitt hjärta. Inte fullt så rinnig som blåbärssåsen. Men fortfarande ganska rinnig. Man ser små spår av de olika ingredienserna och även kärnorna. Den luktar helt fenomenalt fruktig. Mango, persika, absolut. Tillsammans då med den här gula habaneron. Nej, den här såsen är en dröm. Jag säger det återigen. Den här krämigheten som man hittar i nästan alla av skånsk chilis såser. Frukten är jättedominerande. Vilket som får den här att funka med i stort sett precis allt. Men jag brukar använda den på grillad kyckling. Mm. En av de absolut godaste mango habanero såserna som jag har testat. Hettan, den finns där. På deras betygsskala så får den 4 av 5 chilis. Och jag skulle ändå våga säga att den är snäppet starkare än den här Nordic Wild. Bränna på tungan, upp i gommen. Härlig habanero-bränna. Man känner av habaneron smakmässigt. Men det är främst frukten som får komma och ta plats. Helt sagolik. Jäkla mig vad god den här är. Hade det inte varit för att det var så... Eller inte så mycket, men för att... hade det inte varit så att det var socker i den så hade jag nog tagit mig en slurk av den här lite oftare. Men å andra sidan, jag har ändå bearbetat mig igenom 2 såna här flaskor. Den gifte sig så galet väl tillsammans med kyckling. Och lite så att säga, mer torr mat. Det ger fruktighet och den lyfter upp måltiden som sådant. För min del, så som de andra, väldigt mild hetta. Men jag kan tänka mig för att för gemene man så är det här en ganska stark sås. Rekommenderar innerligt. Kan vara min favorit av såserna. Möjligen så är Inferno-såsen
Nej, okej. Okay. Inferno-såsen, den vinner. Därefter den här. Och den dricker jag i stort sett upp. För den är så sagligt vacker och smakfull med schysst detta. Så. Skånsk chili. 2 tummar upp. Tack för mig.